Rättvisa löner, vad är det? Och vem har idag makten över löneprocessen? När Veritas PR bjuder in till lunchsamtal är parterna från Svenskt Näringsliv, ledarna och akademikerförbunden rörande överens. Individuella löner är rättvisa löner och makten ska ligga hos företagen och cheferna. Vi lyfter fram den individuella lönen. Och utifrån ett arbetsgivarperspektiv så handlar det här om att använda lön som ett strategiskt sätt att utveckla både verksamheten och medarbetarna. Och det är vad vi vill åstadkomma. Och just vad gäller lönebildningen så har vi definierat gemensamma syften och utgångspunkter till att lönen ska vara differentierad utifrån företagets förutsättningar och utifrån medarbetarnas prestationer. Och då kommer vi in lite grann, jag kan inte låta bli att kommentera då, vad är rättvis lön? Ja, för oss är rättvis lön, det består av två faktorer, två ben. Den första är att lönen har legitimitet i företaget. Det vill säga att den har legitimitet bland företagsledningen själva som ett verktyg att styra mot de mål man har för verksamheten. Men också naturligtvis bland medarbetarna upplever att lönebildningen, lönesättningen sker på rätt sätt i huvudsak. Och sen måste ju naturligtvis varje medarbetare kunna känna att man kan påverka sig. Vi pratar om företagsnapping. Kan du förklara vad det är för någonting? Jag tänker så här kollektivavtalsnapping. Att vi har kollektivavtalsparterna har liksom tagit löneprocessen från företagen. Med de här sifflösa avtalen så har man försökt gå till ett avtal där man lägger tillbaka processen hos företagen. Då har vi bara gjort det. Varsågod, nu får ni tillbaka löneprocessen. Vi säger inte vad det ska innehålla. Vi säger inte vilka processer det ska vara. Fast vi vet väldigt mycket om löneprocessen. Så har vi liksom hjälpt företagen och cheferna med det. Och det är så här, där känner jag att det finns ett plan. Är det svårt att få företagen att tro på det? Ja, för det finns, det är lite jobbigt. Det är jobbigt att hålla lönesamtal. Det är ganska mycket tid. Och man vet inte riktigt om det ger tillbaka det som man de här transaktionskostnaderna, om det täcker det. Men all forskning som vi har på det här i Sverige, det visar ju att processen i sig är viktigare än krontalet som jag höjer min lön med. Därför att jag blir sedd av min chef. Jag ser att det som jag producerar ger någonting till företaget. Alltså mitt bidrag är viktigt. Och det är där jag tror att vi måste hamna. Det svåraste är att hitta lösning på den strukturella lönediskrimineringen som innebär att kvinnor i offentlig sektor har en ordentligt lägre lön med jämförbara män i privat sektor. Och det lönebildningssystem vi har med märkesättningen av den konkurrensutsatta industrin innebär att vi kommer inte att få förändring den vägen. Därför måste vi hitta andra sätt att påverka så att värderingen av de här yrkena som är vård, skola, omsorg blir uppvärderade i relation till andra yrken. Vi behöver dem för en bra samhällsutveckling.